Hur bra har du jobbat i skolan? Vill du ha en cigarett? Va? Nej, jag röker inte. Kom igen, ta en för fan. Det är bra för mig. Nej, fan. Kom igen. Jag vill inte. Den här idioten vågar inte ta en cigg. Fan. Kom igen. Ta den då! Ska du ha en snus också eller? Nej, vad fan gör du? Vet du vad det är? Nej, fan. En magisk cigg. Vill du prova? Nej, jag vill fan inte alltså. Vad fan, var inte så jävla fin. Fan är pengarna? Jävla hundarsvin! Ge mig pengarna! Ej, chilla mannen, chilla. Jag fick inte pengarna, jag lovar mannen. Du har fått en fucking vecka! Ej, chilla, du får pengar, du får pengar. Men nej, det är ett jävla svin! Det är jävla dag på dig! Jävla hurra! Med tid i f***a. Asså då! Hyn! Ska ta nyss. Kokain is good for you, mate. Fan mina pengar! Jävla pundarsvin! Satan knallar dig! Nej, det är ett jävla svin!
Yeah!